välkommen. Välkommen till Florence Foster Jenkins sångskola, lektion 3. För att kunna framföra de klassiska operasångerna på världens alla scener behöver du kunna nå de riktigt höga tonerna. Och min egen erfarenhet säger mig att det kräver inte bara en felfri sångteknik utan också ett stort mod. Idag ska vi öva båda delarna. Mitt tips för att nå de höga tonerna är så här. Om du föreställer dig att du får en liten överraskning. Så här. Cosme. Oj. Ja, en gång till. Cosme. Oj. Nej, jag visar. Det är bra, Cosme. Och så tänker du tonen i huvudet. Och så tar vi det tillsammans.